Socialdemokraterna har kommit under hård kritik för att de försöker ta åt sig äran för det höjda prisbasbeloppet. Ett höjt prisbasbelopp innebär mer pengar till bland annat studenter, sjukskrivna och pensionärer och är ett belopp som justeras automatiskt varje år i takt med inflationen. Men Socialdemokraterna påstår i en kampanj på sociala medier att det är på grund av deras politik som dessa grupper får mer pengar i plånboken. Titta här. Nytt beslut. CSN höjs med 1000 kronor. Garantipensionen höjs med 850 kronor. Taket i sjukpenning höjs med 1700 kronor. Kritiker påpekar att det höjda prisbasbeloppet inte har med Socialdemokraternas politik att göra. Utan att det är en uppräkning som regeringen beslutar om automatiskt varje år som, citerat från CSNs hemsida, hänger samman med det allmänna prisläget. Twitterprofilen Susanna Silversköld skriver följande om Socialdemokraternas utspel. Inväntar att det blir en nyhet i SVT att Socialdemokraterna skamlöst tar åt sig äran för hur garantipensionen, sjukpenningen och CSN nu höjs, vilket alltså sker helt automatiskt i takt med att inflationen ökar och inte har det minsta att göra med beslut från S. Som sagt, väntar. Moderata studenter skriver följande på Twitter. Socialdemokraterna försöker nu ta åt sig äran för den automatiska höjningen som sker av CSN, garantipension och sjukpenning varje år. Syna lögnen! Höjningen sker för det är hög inflation och inträffar först 2023.